Kavian Ferdowsi, du är initiativtagare till det här nya kulturhuset för hemlösa mitt i centrala Stockholm. Du har själv varit hemlös under 3 år. Var det här någonting du saknade då under den tiden? Den där tiden som jag saknade någonstans att jag kan gå dit och sen jag kan komma tillbaka till samhället. Jag kan komma i samhället, och den där möjligheten fanns inte på den där tiden tyvärr. Och vad kommer man att kunna göra här i kulturhuset? Om man är hemlös, man kan duscha, man kan ta det lugnt, man kan vila lite, man kan äta mat flera gånger varje dag. Och sen man kan utbilda sig i någon datakurs till exempel. Man kan lära sig någon handverkeri. Man får massage, man får energiterapi. Vi har bibliotek till exempel som snart kommer att bli aktiverat. Vi har massor av olika aktiviteter. Och ni har öppet mellan 10 och 16 varje dag. Precis. Ungefär hur många kommer per dag? Ja, det kommer, men på början var typ mellan 400-500-600. Men nu blev typ mellan 300-500 varje dag. Hur finansieras det här? Finansieringen, vi har ingen pengar. Och sen den där restaurangen och hotell och platser, den där maten som blir över, de ger oss den där överblivande maten. Soppa, hemlösa, också mycket soppa. En dag 8 liter soppa. 8 liter soppa? Ja, också till soppa. Här står det. Ja. Nej, alltid min alltid jag var glad när jag hjälpa. Jag jobbar hemlösa, jag jobbar också Jesus. Ja.